Quiet. They didn't move. Oh, that lad. Oh. Oh, drill hole lad. Jim sa att det är flända gånger jag har redan, det säger jag. Han säger ju det. Han är ju flera stycken. Du får se när honom bara klipper gräset. Fan, fyra han säkert med. Fuckstigt. Men det är bra om du filmar, det är det. Det är stille. Han är stille. Stille. Långt idag. Oj! Oj! Man fick allt.